Det är en väldigt känslig situation just nu. Eftersom att vi var tvungna att ställa in clownmedicin, då tänkte vi att vi kan spela in dem så att genom VR-glasögonen få de boende delta i den aktiviteten. Det kanske inte blir ett möte, men det blir ändå ett möte i virtuell form. Och idag ska vi pröva att spela in med lite musik och se hur det ska funka. Liksom. Alltså det är så coolt det här. De kan uppleva den känslan att clownmedicin är verkligen här. Så det är ett väldigt effektivt sätt att använda tekniken inom äldreomsorgen för att kunna ge glädje. Där man kan lägga i dragen.